här och sen så tar vi sticksprånget. Nu kommer vår plank. Men nu har jag knappt några kort och filmat det här. Ja. Alltså vi ska inte hålla på och nöta för nu ska vi som en steg och liksom inte bli piggare. Då ska man inte bara hålla på och nöta. Utan då är det bättre att man låter bli och så tar man en annan gång. Ja. Man ska liksom inte tycka blä liksom. Nej. Det ska vara kul. Jag ser lite så. Det kan bli jobbigt.